since the sight. Latin kings leave not a general place in Diva. Where we walk on top, where we walk on cross. You make it for, you make it tree. Hey, hey, don't make this go the police. You make it for, you make it tree. Hey, hey, just a little pain of peace. You make it for, you make it tree. Make it end dry and light it with fire. You make it for, you make it tree. Latin kings are misfiring partner. You come at this fire, you sugar a feeling. You have a red deep. Har du inte köpt någon säck idag, brorsan? Har du på med sånt? Nej, det är mormor. Håll tjuten i den jävla byrasen. Men siskåp var morsans där då? Finns det något med siskåpet? Men tyst! Älskling. Dra en lina. Tack idag. Ja då. Vem? Ja, tjena. Ja, jag ska knacka ner mig. Ja, jag vill ha 50. Polarna frågar om jag kan fixa. Ja du. Ja, du hörs där. Kör. För bra. Nu ska jag pöna ner.
Den här filmen har vi gjort för att det ska, man inte ska hålla på med droger. Jag har haft polare som har nästan sett kokain. Det var värsta livsdrogen. Nu är det populär bland unga. Börja inte med det. Bli mitt råd. Du hamnar i samma sitt som vi andra har gjort i det här.